Jag tänkte vi skulle ta och använda partikelsystemet till någonting. Jag har förberett här lite grann med en eh, tändare som jag hittade i assetstoren. Och eh, min tanke är att på den här tändaren ska vi lägga till ett litet eh, partikelsystem. Jag har varit under Gizmos och tagit bort Grids och Selection Outline här så vi slipper se de där grejerna. Jag vill ta och göra en punkt mitt här uppe i tändaren och i den punkten vill jag att eh, spruta ut objekt så jag säger eh, Fire Particles. Det är ett tomt spelobjekt där. Vi kan väl ta och... Eh, ja, den kan vara där. Under den så tar vi och gör oss ett eh, Effects och Particle system. Jag ser nu hur mitt partikelsystem jobbar. Eh, jobbar ganska lite, men det borde vi kunna råda bot på tycker jag. Någonstans här i tändaren vill jag att partiklarna ska utgå ifrån. Så, partikelsystemet som vi har. Här ligger partikelsystemet. Så blir det lite mer synligt också. Så där ser vårt partikelsystem ut just nu. Och Det där liknar ju inte speciellt mycket en tändare. Så jag tänkte det där tar vi och grejar med lite grann. Om vi tittar på partikelsystemet. Så skulle vi kunna ta och ändra lite grann här. Lifetime till exempel. Hur lång vill jag att livslängden ska vara på de här partiklarna? Ja. Vi kan ta och börja med att sätta eh, renderer på det här. Renderen som vi har just nu är Default Particle System och jag tänkte vi skulle ta och använda något lite roligare material. Eh, den materialet som jag vill använda. Vi tar och gör oss ett nytt material som vi kallar för eh, Fire Material exempelvis. Fire Material vill jag använda som material på den här. och Vi kan ta och säga som så att för att få det här lite bättre så går vi in under Mobile, Particles och Additive. Det vi förväntar oss nu är en bild som vi ska ha som eld. Nu har jag öppnat en sån här bild. Det här är vår eldspartikel. Den här bilden har jag inte ritat. Det är en del av partikelsystemet i Unity. Men jag tycker att den där bilden blir bra så vi tar väl och eh, sparar den där bilden som. Exporterar den till där vi är just nu. Jag lägger den bara i, i fel mapp här. Så var inte arg på mig för det. Så där, nu har vi i alla fall en bild här i vår materialkatalog som vi kan använda oss av. Particle, fire cloud. Den där bilden vill jag använda i mitt nya eldsmaterial. Så jag drar bilden dit. Och sedan så behöver jag berätta för partikelsystemet att det är den här bilden jag vill använda. Så... Jag säger att materialet som jag ska använda är mitt FIRE material. så där nu får vi... Det blir lite bättre plötsligt tycker jag. Det ser lite trevligare ut med våra eldspartiklar. Eh, men det finns fortfarande en hel del som vi kan ändra på här. Emission till exempel vill jag ha på sig direkt här. Eh, vad har vi emission någonstans? Är det på materialet? Ja, det skulle vi kunna säga. Nej. Eh, Emission är ju en del av partikelsystemet så någonstans här i listan så borde det stå emission tycker jag. Eller har jag missat allting? Nej, Vi kan börja och titta på resten. Start-size och, start och speed tycker jag här. start sizen på den här tycker vi tar och ändrar den lite grann så att vi får en mer kondens. Lite så där, 0,5 kanske i start-size. Ja, något sånt där blir bra. Eh, vad ska vi ha för mer ändringar? Man kan ju faktiskt hålla på hur länge som helst här och ändra saker och ting. Speed på den här. Jag tar och ändrar. Ja, startspeeden lite mindre. Eh, och De här vita prickarna har vi fått bort genom att använda ett lite annat material. Start Size. Om vi drar upp start Size lite grann. 1,1 kanske. Något sånt där. Sen tycker jag att... Där har vi emission förresten. Jag som letar så efter emission. Jag vill ha en lite starkare emission ifrån det här så att det lyser till lite grann. Shape som jag vill använda. Ja, vi kan väl ha en kon men jag vill ha en betydligt mindre vinkel på min kon. Kanske bortåt en 4-5 grader och så mycket mindre ska det ju vara också såklart. Så här kan vi hålla på och pillra på alla värden som vi vill ha för att få det här ungefär åt det hållet som vi vill ha. Än så länge så ser det ut att vara lite kraftig rökutveckling Minns sagt ifrån den här tändaren någonstans. Där kan väl basen vara. Så det vi kan göra är att vi fortsätter och titta på de här olika delarna och tajmar in alla delar så så de blir som vi vill ha dem. Kanske dra ner lite grann på emission. Något sånt där. Och Sen får man ju hålla på naturligtvis. Det här tar ju lång tid att ändra de här. Det kanske inte är en kon vi vill ha. Vi kanske vill ha en box som det ska rinna ur istället. Så Vi kan hålla på hur länge vi önskar på de här värdena och sätta de här värdena. Jag tänkte vi kan ta och kika på något annat. Eh, eh, size over lifetime. Vilken storlek vill vi ha på de här? Ska vi se. Size over lifetime. Den vill vi använda oss av. Hur vill jag då att partiklarna ska se ut? Jag vill ha en kurva och den kurvan får jag fram genom att dra upp kurveditorn. Jag vill att det ska vara lite större partiklar när de börjar och sen allt eftersom partiklarna går så ska partiklarna bli mindre och mindre. Jag kan använda kurvformerna här för att få precis den effekten jag är ute efter. Om jag vill kan jag naturligtvis också lägga på fler keypoints i den här om jag tycker att det låter som en bra idé. Size of a lifetime, den gjorde mycket den. Vi kan ta och dra ner vårt partikelsystem så den kommer lite längre ner här någonstans. Vi skulle kunna naturligtvis och lägga partikelsystemet bakom något annat för att sånt där ska bli bra. Partikelsystemet. Jag tycker vi även borde ha pre-warm på så när vi startar den här partikeleffekten. Att den är full spruta, så att säga när vi startar den så där. Tar vi bort pre så måste ju naturligtvis elden komma upp först. och Det där ser lite onaturligt ut så pre-warm låter som rätt sak att ha på där. Så... ja, ungefär så där tycker jag nog vi skulle kunna ha våran Tändare det börjar se någorlunda okej ut. Vi kan naturligtvis hålla på betydligt längre här. Jag är till exempel inte alls nöjd med den shape som vi har på partikelsprutaren här. Vi kan ändra på nästan vad som helst här för att få till en, det utseendet som vi är ute efter. Hur vill vi att saker och ting ska komma ut. Men det här kan vara en liten början i alla fall till att se hur partikelsystemet funkar. Eller början var det väl inte, början har vi ju redan sett, men hur vi kan få en tändare som är ett ganska livlöst objekt, hur vi kan få lite puff i den här tändaren genom att helt sonika lägga på någon partikeleffekt på den som gör att det blir lite mer levande av det.